Gunnar, först. Ja, det är ju så här att vi som jobbar inom regionen nu och även efter valet, vi ansvarar inte bara för hälso- och sjukvård utan även för regionala utvecklingsfrågor. Och det ska ni också vara medvetna om när ni ska rösta. Och då har ju en fråga seglat upp nu på sistone. Den kommer upp med jämna mellanrum och det handlar om det här med gårdsförsäljning av alkohol. Och det är ju lätt att säga, ja men det är väl en himla bra idé utifrån att vi vill utveckla box i Kramfors och Härnö Gin och vad man nu pratar om. Men vi måste ju vara medvetna om konsekvenserna. Konsekvenserna är att vi förlorar möjligheten att behålla Systembolaget som är en grundbult i den svenska alkoholpolitiken och som är en grundbult i att vi kan hålla ner alkoholskadorna. Så det är viktigt för hälso- och sjukvården.